Hej. Det brukar jag följas av det här, vad fan heter den vidrigaste kvinnan i Sverige? Vad heter hon? Anna... Skipper. Ja, tack. Fucking jävla Anna Skipper, ja. För att, alltså... Hon är hemsk. Jag är verkligen... rysningar när jag ser den. Hon är ondska för mig. Jag tror att så här, om Josef Fritzl och Adolf Hitler fick ett barn så skulle det bli Anna Skipper. Det går inte. För att, alltså hon är så här, jag menar för att hon låtsas stå för någonting gott men är ond, och det är det som är ondska. Inte så här, Bert Karlsson, det är ingen som har sympati för honom. Man fattar att han är dålig liksom. Så här. Men hon låtsas att nu försöker hjälpa till. Det var alltså, du blir vad du äter. Det var en vettig idé från början kanske. När folk kom in och vägde så här 217 kilo. Och så, men hörru Roffe, du kan inte äta 15 smörpaket i frukost. Och han bara, oh shit, jag hade ingen aning. Tack. Tack för hjälpen, du har räddat mitt liv. Och sen ändrar de bara hans matvanor och han kan leva ett vanligt liv. Men liksom, det har spårat ur helt fullständigt så här. Så jag såg det, för jag var på ett par säsonger sen till och med. Det har blivit ännu värre nu. Det var en kvinna som vägde 64 kilo. Och problemet med det är ju att då sitter det tjejer, 15 års åldern kanske, och tänker så här, jag väger ju ungefär 64 kilo. Och det är hon också. Hon är med i Det blir vad du äter. Fan, anorexi kanske är en bra idé. Eller lite bulimi skulle jag kanske pröva på. Liksom. Och så blir det bara jävligt dåligt. Carolina Gynning som går ut med att men jag tänker inte hymla. Alltså jag är glad när jag är smal. Liksom. Men hon kan aldrig lyckas ifrågasätta varför hon måste vara smal för att vara glad. Utan hon är liksom en av alla de idioter som bara lever vidare och fattar inte hur mycket skada de gör genom att säga så här och inte ifrågasätta våra ideal utan bara leva efter dem. Jag fattar ju att folk mår bättre för att de är smala, men det är det som är problemet. Varför gör man det? Varför är det övervikt med 60 kilo på en tjej? Det är helt jävla sjukt. Jag minns när vi gick i högstadiet. Det var inte länge sedan, fan, 6 år sedan, 7 år sedan jag gick i högstadiet. Så hemkunskapen, minns säkert också, man hade så här, vad heter det, tallriksmodellen. Det var Gud. Man gick in och så bad man till den. Och vad fanns det där? Då fanns det så här, bröd och lite pasta och lite, så ät lite av varje och rör lite på dig och så blir det säkert bra. Och det spelar ingen roll vilket färg brödet var. Nu, alltså, om du äter vitt bröd får du AIDS. Det är helt jävla absurd. Någon har lagt in lite, de har lagt in cancer i chips. Varför har ni gjort det? Det har aldrig varit där innan. Vem kommer att lägga? Det har gått asbra. Varför hetsar ni upp allting nu liksom? Det är bara för att alla ska må dåligt. Och så står ju längst fram för allt det där är ju då fucking Anna Skipper. Alltså det är helt sjukt. Hon går hem till folk och bara, hon tar det ur sitt sammanhang. Hon sitter och det är så Sverigedemokraterna jobbar. Ta statistik ur sitt sammanhang och presentera det som att det här är den hela bilden. Och så gör hon också. Hon zoomar in när någon äter pizza. Ja, det är klart som fan att det ser äckligt ut då. Men kan du också lägga till varenda steg man råkar ta i onödan för att man går till jobbet, går till bussen, allt sånt där. Om man bara tar ett sånt avsnitt med hur många steg man tar varenda dag, då skulle folk bara, shit vad man tränar mycket. Men det gör man inte. Man bara zoomar in och äter pizza. Eller bara radar upp allt man har ätit på ett år. Och så bara, kolla vad mycket. Ja, det är ett år! Det har gått ett år! Det är klart att det är mycket! Vill du ha det här i din kropp? Ja, gärna! Annars faller jag ihop. Du är fan dum i huvudet, liksom. Vad är det för fel på det? Så går hon hem till folk. Ja, så hon kollar folks bajs. Har ni sett det programmet? Gå och bajsa en påse, ska jag kolla. Så börjar ni se att det är en spricka i ditt bajs. Betyder att du har druckit lite dåligt, kanske? Ja, fast nu ser jag att du kollar mitt bajs. Har du tänkt lite dåligt, kanske? Vad är det för fel på det? Så du kollar mitt bajs. Alltså, det är helt... Och så går hon hem till folk. Och in i kylen och bara började, det här går inte och det här går inte. Så tar hon ost och slänger folks ostar. Bort med den här hel jävla ost. Sen när har fucking ost varit problemet? Att någon kommer in och väger 172 kilo och bara, ser jag tränar, jag äter allting rätt. Men det är den här jävla hushållsosten som är felet. Bara, där har du det.